Här har vi vapen. Hur många vapen har du med dig? Två vapen. Jag hoppas Torra med sig. Jag vet inte hur många han har med sig. Tio också grejer. Bra, då är vi helt utrustade. Idag ska vi fiska. Vi kommer köra en liten tävling idag. Vem som får flest fiskar. Den är winner winner chicken dinner. Ja. Helt enkelt. Och det är inte svårare än så. Vi är ute där i Dyviken, ute på Ingarö. Så måste jag ändå represent det A liksom. Ja men verkligen, back to the roots. Det är det. Ja. Vi har ju snackat lite om att köra en fiskbil. Eller det är ju så här, folk har requestat det. Vi har varit lite oroliga över att... Kolla här. Då kommer man. Nytvättad! Jag har inte sett den på en vecka alltså. Tio la ner 3 timmar då på att tvätta bilen. Går det rykten om. Alltså, man förstår ju att den här killen gick fram och ollade bilen. Ja det är så. För att jag vill typ gå fram och olla. Vet du vad som hände? Vet du vad som hände? Jag... min bil har blivit ollad av en pundare på centralstationen. Sen åkte på Söder för typ 1,5 vecka sedan. Åker jag och då står jag vid ett rödljus. Och det blir rött liksom. Jag stannar så längst fram. Kommer någon från tuben, en pundare där med. Kommer jag säkert från Björn Seggo någonstans, ingen aning. Han ställer sig och kollar så här och bara drar ner brallorna och ska precis börja pissa på min på bil. Bilen? Jag svär på allt. Men jag lovar. Vad gör du då? Nej det blir grönt och jag kör iväg fort som fan. Tänk om det inte var grönt. Nej jag vet. Jag vet. Pissat jag vet. Bilen. Jag vet. Vad hade du gjort då? Jag såg snasen. Så du har sett 2 pundasnasar ja. I närheten av din bil. Ja. Det är helt sjukt alltså. Det ser ut ren den här. Minns ja, det var ju battleskarv. Här inne? Ja, kolla in. Kolla mattan, kolla allt. Men vi har ju ett problem. Och det är Max som här. Ja, det skulle jag laga också. Han är ju lite trasig bara. Ja, för fan. Tvättat här också? Ja, det är den. Vad fan? Alltså, jag köpte bilen har jag aldrig tvättat alltså, under huven. En rak 8 på 11 cylindrar. Hello, Hancho. Kill that fish. Ja, okej, just det. Kul. Vi ska ut med båten i alla fall. Kåre, det är en båt. Yes sir. Så det blir kul. Min lilla Buster, det är ingen liksom jott vi skulle kunna. Jo, för fan det är det. Ja, just det. Men du ser längst bort där, vita. Ja. 3 våningar. Det var inte tillräckligt. Det var inte tillräckligt. Nej, men vi ska ut och fiska lite. Lite gött häng. Mysigt. Theo sa det, han bara, det finns ett drag från Biltema som är rostigt som man alltid får gäddor med. Vi alla tävlar idag. Av vem som får flest fisk. Ja. Men det här kan ju omöjligt ge fisk. Jo, det är fisk. Det här är ju, ser du? Ja, men ibland är det bara back to basics som är liksom den rätta vägen. Ibland gör ju folk det för komplicerat. Det ska vara liksom inbyggda motorer och vibrationer. Och det är liksom så här drag som det här. Det är liksom integrerat doftljus i det. Här draget simmar ju lite. Helt språkland. Det är så här, det är lite mer high-tech än det där. Det är det drag som rör på sig och fucking luktar. Ja. Ja. Det här draget, det här snurrar ju, typ så här. Så det reflekterar ju typ när solen kommer. Vet du vad jag såg? Jag såg en kille som tog en iPhone 5. Ja. Tryck igenom, gör ett hål i den, tryck igenom en krok, kasta ut den och fick fisk på. En iPhone 5, en silvrig iPhone 5. Det var för att den blänkte. Och det är så här, det är därför det där funkar liksom. Det är då jag börjar tänka liksom att jag kan, man, om vi har ett sånt där. Så borde vi kunna få fiskpillet som helst. Kör med den här. Ja. Så har ju såna här också. Jag är ju den här levande bevis på att inte jag såg på TikTok att det var någon brud som fick... De fångade 2 hajar på västkusten här en dag. Jag svär på allt. De var så här små. Det var hajar. Ja, men det finns väl såna små hajar där. Ja. Det är späckhuggor också nu. Ja. Finns det där. Nej, men nu är jag sugen. Nu är det mycket svackar. Jag ska fånga hajar. Det är det jag går ut. Hajar. Idag ska vi ge en fisk, en snus. Ja, det är den. Kanske. Det är en polisbil. Har man inte lite för mycket fritid om man håller på med såna grejer? Är det inte det? Riktigt. Ja, det är det. Den dock vartar i alla år alltså. Men det är coolt ändå. Jag undrar, alltså idén. Hur kom idén till det där? Att jag ska ha en polisbil i mitt, liksom på tomten nere på ett berg. Alltså... Men du har dock för mycket fritid. Det är det va? Eller? Eller konstig hjärna bara. Ja, välkommen ombord då. Ja, ska jag stiga på nu eller? Det tycker jag du ska göra. Skepp på hoj! Stekens lovers! Dansen. Kolla här, hajfenan på motorn här. 5 knop snabbare. Det är, skämtar det är, du nu? Nej, eller? Det är en studie som visar att nej. Det är så. Okej, okay, det är estetik. Ja. Det är estetik. Alltså, okej, då är det ju jättekonstigt. Men. Ni kommer på min båt. Alla jag känner. Jag skriker. Vad är det?
Ska hoppa i eller? Nej, jag tänker hoppa i alltså. Där du och jag var och fiska för typ 3 veckor sedan. Har du blivit infekterat? Ja, jag la upp lite stories därifrån. Mm. Folk kom ju dit och liksom tog alla fiskar. Du vet, senaste 2 gånger jag åkt dit så har varit folk där. Ja, och det var helt tomt förut. Ja, jag har alltid varit där själv. Så att den här gången, alla har ögonbindel. Förutom Korre, för Korre, det är vårt ställe tillsammans. Och Korre kör båten också. Det är Korres macka. Ja, men det vi jobbar idag med en Twin Twist Turbo X90 här. En X90? Ja, X90. Det går 0-1000 på 5 sekunder. Med hajfenan? Nej, det är turboinsprut. Turboinsprut? Ja, så den, det är mix... turbo från bensin. Exakt, så det är mix med spolavätska och etanol. Är det original från gaffel då? Nej, det är konstgjord. Ja, just det. Hydraulbroms, eller? Skiv, hydraul, vattenbroms, vad kör du? Nej, vindbroms. Korre, hur många sjötimmar har du? Typ John har varit med på det mesta. Alltså det är liksom hur ofta vi varit ute. Sen typ 20... Vi är mer födda på vattnet. Alltså jag är född på vattnet. Alltså, Titanic idag? Det är ju inte så jävla kul med en sån här regnmån typ. Men, det ska bara vara sol, det ska komma sol. Jag läste, det ska bara vara sol. Kör du en meatspin-variant där eller vad? Ja. Så att, igång racken då. Ja, vi kör. Ja, får vi höra då. Snart. Ja. Det är ju tjocken. Har du ens pumpat bensin? Ja. Ja, men här om du låter dem. Jag är likadant mot tills jag kan. Ge lite! Vilken jävla tomgång. Nej. Teo. Min kock är... Ratatatatata! Det är vackert. Ja, nu ska vi ut på... Ser du, parfym till det här. Det är bästsäljare 2023. Doftpinnar, sen har du ställer i pinne. Ja, exakt. I poddstudion. Ja, lätt. Är det helt på bordet? Lätt. I've read all of the books I had and walked the planet round. But still the thing I'm looking for refuses to be found. Except this clinging deep grip. Oh, I am such a fool. A man who wanted quiet so nu har vi andat, nu är vi framme här, precis. Vi behöver inte filma direkt nu vart vi är, för det här är ju lite mitt och Johns guldkorn egentligen. Men John kom inte hit utan mig. Jag vet vägen hit. Nu? Skicka DM till mig om du vill ha vägen, jag kan skicka koordinaterna. Tyst med dig. Sköpoj! Bra klunk. Men du glömde inte att... Alltså ankret var inte knutet, så du knöt på det va? Ja. Ja, bra. Ja, Theo, han glömmer aldrig. Det är skitbra. Tack. Oj, det var nog en grej där. Jag har nog hård. Jag ska försöka ta mig till... Är det här ofta? Jag jobbade då på förbereder mitt spö jag ska förlåna om han då. Hoppas fan inte han håller på fula sig nu, men jag tror inte det. Alltså dock, helt ärligt, så jag såg på rullen att rullen ser ut så här. Oj, du, det är 2 stycken där, linjen är kapad. Jag tror den är i botten liksom. Men du får väl se när du kastar ut om linan flyger iväg ner liksom. Så att det är lite halvsabotat att ge här, eftersom jag inte bryr mig om det. Nej, ja, det är ju jävligt schysst. Får höra det här nu när man kommit fram liksom. Ja. Men jag menar, det är också typ mitt eller Karls drag som försvinner då, så... Ja, oh, nice. Det var det. Jättedragigt. Men vadå, han börjar nu. Vad är det här för jävla... Hallå! Ja, vad fan... Hallå, vänta hallå. Lite. Jag måste testa se hur det fan funkar. Det är skitbra, det kommer inte långt. Det funkar ju fan inte. Biltemadraget. Så. Blir det någon fyrpinne? Nej. Det var någon som röck, men det var det här. Ja. Åh, oh, jävlar! Det är ändå ett halvt poäng alltså. Får vi se om det här draget flyger ut. Oh, du drog en Theo.
Ja, nej, linan gick. Du, ta den där linan snabbt som fan. Ta den där linan snabbt. För ditt... Det är min lina. Ja, det är din lina och den är ju... Åh, den är här! Ja, här. Exakt. Ta den snabbt då. Om du får fisk nu, då blir inte ens jag glad. Nej. Då åker jag hem på riktigt. Nej, alltså det är inte kul. Du såg ju fisken var kvar. Jag har någonting som plaskar till. Precis bredvid. Vad gör ni om jag får fisk och bara lägger ner så här? Ja, exakt. Aj! Ja, men... Uppet. Aj, det är bra. Vad gör han då? Ja, men jag är ju fast. Den sitter som berg. Så mitt drag, så det är silvass. Ja, så är helt... Fan. Aj. Okej, rör den. Aj. Vad i... Inte börja fiska nu, har du inte fattat det? Ja, jag förstår inte heller. Alltså, det är liksom, det är inte kul överhuvudtaget. Jag ser det. Det är inte, alltså, får du fisk nu, du kommer inte vara glad alls. Du kommer bara bli sur. Ja, då är... För att här står jag och fixar liksom Sampes spö. Och Kåre sitter fast med kroken i sig själv. Kåre kör jävla och du börjar fiska nu. Det är Sampe, den här är redo för dig. Ja, den är det nu alltså. Den är helt redo. Ska den vara, vi får se. Jag ska bara dra en test här. Ja, dra en test. Hur fan var det man gör då? Flyttar så. Så, sen öppnar du upp den där silver. Ja, ja. Nej. Vadå nej? Nu är det långt. Nu är det jättelångt. Jag vill inte... Oj. Så, ja. Aj, aj, aj. Stressad. Får du släppa loss lite på släppen? Måste jag släppa linan där. Det skakar lite, skakar lite mer. Så jag skakar lite mer. Skaka. Så. Ja men där någonstans är vi live va? Men vad har du gjort för specialer här Joppe? Vad? Här nere? Det är en tafs på. Exakt, det är, får du liksom en gädda så biter den inte av linan. Den som inte har kul idag, den blir jag fan arg på. Ja, då blir jag förbannad. Ja. Alltså då kommer ni få med mig att göra. Ja, oh, nej. Oh, nej. Så här, det är abborre, 1 poäng. Gädda, 3 poäng. Okej? Okay? Ja. Och det måste vara i båten, fisken. Ja. Vem ser det där då? Det är min prilla. Vem ser det där? Men den, ja. Det är inte min. Det är inte min. Theo. Ja, just det, det är nog min. Det är nog min. Okej, okay, det är nog min. Den har kommit hit med strömmen. Den var där borta helt. Ja, exakt. Jag börjar lite lätt här. Min lina är lite sådär tjabbarsena. Så jag kommer sätta på en ful spinner. Bara för att... Alltså, vad är det som händer? Ja, men Korre håller på. Den flyger. Det hugger mitt här. Så att jag är beredd att förlora den här spinnen ganska snabbt här. För att, ja, vi får se. Vi börjar bara så. Värmer upp lite. Alltså, det är så... För Sampe, för det första fisken så köper jag en stock till dig. På riktigt? Ja. Köper en vadå? En stock. Okej. Okay. Åh, det är så bra kast. Precis i vasskanten. Du måste verkligen känna i spöet. Också vad som händer där nere. Jar, vad långt. What the fuck gör du? Nej. Ja, hur fan gör du sådär? Det här var hugg. Tror jag. Så länge inte ål. Nej, det var hugg. Det var hugg. Nej. Oho. Jag snittar ju typ... 3 drag per fisketur. Han riker. Alltså Joppe har gett mig det sämsta draget bara för att... Men jag sa ju du får bita. Det är helt mörkt. Ja nej, men det är... Vad fan är det här liksom? En gummifisk liksom. Nej. Vill du bara bita när du vill? Ja men det ska jag göra snart. Jag kan liksom bara... använda så här enkla drag så här som man bara vevar med. Jag är så jävla dålig på alla typ av så här jerkbaits och grejer som man ska hålla på fiddla med och hålla på och vänta, sänka, stopp, mothugg, sjunktid, fiskedjup, ekolod, allt sånt där. Jag vill liksom bara vet, köra. Om man får en fågel då. Det fick ju Oskar Wik en gång. Ja, ja. En fiskmås. Nej. Va? Han fick en fiskmås. En fisk. Ja. Kör vi med den här då. En lite sån här lackare. Har en jävligt fin gång. Den går lite höger vänster så där. Så klackar man lite så får en...
stickligt sådär. Har du fått fisk med den här förut? Nej inte jag, men polan. Okej. Så att den har ändå fått upp. Ja. Så den har en jävligt skön, fin gång. Som är attraktiv för filren då. Så det viktiga med den här va, stoppet. Hugger till den ofta i stoppet har jag hört. Men ja, inte för mig då, men för andra. Jag njuter bara av umgänget liksom. Jag är inte här för att fånga fisk, utan jag är här för att njuta och ha lite gött. Oh jävlar, nu jävlar. Nej, ål. Fan! I alla fall en halvpoäng. Kolla på den här. Ja, den är fin. Ja. Alltså jag fick ju med rot och allting. Det är ändå något. Nej men grejen är att jag tror ju Joppa gett mig ett jävligt dåligt drag här bara för att vara lite äcklig liksom. En torsdag kväll sådär. Jag kan tycka det är lite disrespectful. För nu har jag säkert kastat såhär 20 kast och... Jag sa att du får byta... Jo men du... Ja, absolut. Nej, absolut. Men okej, okay, om vi ska vara ärliga med varandra. Satt du lite dåligt med fit? Jag satt ju på lite dåligt för att jag skulle testkasta för att jag var beredd att förlora det. Så att ja, det är dåligt drag som inte blir någon. Ja. Men du kör vidare på det. Ja, men jag byter efter det här. De här då, som har två krokar. Ja. Vad är grejen med den? Är det bra eller? Nej, utan alltså... Allting beror ju på vad du är ute efter att fiska. Men det där kan ju en abborre och en gädda hugga på. Ja, det är så. Alltså det är inget som säger att det här hugger bara gädda och det här är... Men desto större drag, desto större fisk, känner jag. Alltså det är lite så. Det är lite så det är. Åh, den är fin den här. Den ligger bra där. Fuck. Fan, jag fick något halvsnabbt där. Alltså. Det räckte till alltså. Två gånger räckte till. Utan att cappuccino alltså. Yes. Fuck yeah. Äntligen. Ål. Aj. Det ska bli ingen fisk idag. Hur jävla fail blir det då? Alltså det är en helt vanlig kväll för mig. Fast du ljuger ju. Alltså typ inte. Alltså, jag hade en tid där omkring när vi fiskade som gick bra. Och sen är det bara rakt tillbaka till gamla goda tiden. Utan fisk. Nej, då är du kör över en patenterade chatterbiten här va, som sportfiskare alltid vänder sig till när det krisar. Är det en Tactical Tech Deck 9? Ja, exakt. Det är från sig ganska skön vibration va, och går lite underligt. Så har den ju bara, den är ju singelkrokad också så att det är, behöver inte oroa sig för ålen lika mycket. Oj. Det här är en gäng muppar som fiskar. Vi kommer inte få någon fisk. Det är det bästa fiskestället. Fisk! Jag fisk! Jag fisk! Nej, eller? Jävlar! Oj, jävlar! Korre! Vart är den då? Korre! Ja! Vad är oddsen? Vad är oddsen? Vad är oddsen? Nej, det är ju en filing. Oj, oj, nej! Nej, vad fan! Nej, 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 han är i tråden i helvete. Det är ingen bra håll. Hallå, hämta snusen! Hämta filan! Oj, den här. Ska jag hålla den? Är det där greppet? Vad är det för fisk då? Gädda. Nice. Man dubbelkollar liksom. Nice. Cornelis, 3 poäng till dig. Men... Ja, det är sjukt tajming när du säger att det är dåligt. Ej, vad sjukt. Nu är det match. Nu är det match. Ja, nu är det igång. Verkligen. Nu är det live. Ah, grabbar! Ja, det är kul. Det där är bra. Och det är så jävla viktigt att någon får fisk också. Att... Man känner att allt var inte förgäves. Ja. Det är det som är så roligt med fiska nu, är det här en tävling. När man blir så jävla glad för andras skull. Det blir man faktiskt. Så att, och nu hade jag tekniskt sett kunnat gå hem utan fisk och vara nöjd. Liksom. Det hade jag varit även om ingen hade fått fisk. Han har varit lite stressad nu, han har ändå 3 poäng nu. Liksom. Det är inte...
Det var ingen abborre han fick fiska upp. Kolla här då. Oj, det är bra. Nej, jag vågar inte stå upp. Vill du se på riktig fisk? Ja. Nej. Nej. Nej, mitt prank. It's a prank, bro. It's just a prank. Alltså, jag tror inte att det här stället blir jätteattraktivt. Alltså, vi har fått en gädda, det är bra, men jag menar, det var inte som vi snackade upp till korv. Förlåt, det var jag som dummade mig. Ja. Nej, men Jag trodde det faktiskt skulle vara lite bättre. Jag tror inte att någon kommer geogessa sig hit för att liksom, de måste hitta det fiskestället för att det är så jävla bra. Alltså, kolla. Ja. Alltså, visst, när vi är ute och fiskar och man inte får någonting. Ja. Men visst är det mer, alltså visst är det bättre att komma att åtminstone ha fått ål, alltså sjögräs, ja, än är ingenting. Att man har känt att det har liksom huggt emot, ja. Så att man får göra lite mothugg. Det är bättre än ingenting. Ja, det är det. Vilket är lite konstigt egentligen. Att inte få ål heller på en fisketur, då blir man ju genuint pressad. Så är det, 100%. Fan snackar man. Som jag sa tidigare, halvpoäng för ål. Typ. I ain't complaining. Typ. Alltså, hur snabbt ska man dra? Du vill inte dra för snabbt, utan om vi drar lite, sen bara stilla. Nej. En, två, låter den vara. För du vill ändå låta fisken hinna ta den. Kolla, det är ju den enda belägg för ditt tips här. Ja, men det är nu, sant. Precis. Jag tog ju året jävla L i Norge. Fiske L. Alltså, jag var ju... Ingen som fiskar. Jo, men jag har hört med det. Ja, men Korre också har hört det, men det var ju för kameran. Ja. Ska jag köra den eller inte? Kör! Alltså, det var ju retard of the year. Ja, det är helt, det är brutal. Okej, men då berättar jag då. Theo, du vill kanske lyssna? Ja, vill du höra? Ja. Alltså, vänta, jag vet inte om jag vill höra. Jag har redan hört den. Du, har jag hört den också då? Ja, jag tror det. Eller... Ja, men du, berätta den nu. Berätta bara. Jag vill säga, jag var i Norge och skulle fiska. Och sen så stannade jag på lite olika ställen. Och jag tänkte att det var smart, så jag skulle göra det effektivt som fan. Så jag tog ut alla mina favoritdrag ur fiskeväskan och la dem i en fiskelåda. Så en fiskelåda av fyra. Med de bästa dragen jag har. De 20 bästa. 30 bästa. Och de var liksom väldigt emotional liksom befästning vid mig för att jag fått mycket fisk med dem. Och de är nya och dyra, säkert för 2,500 liksom. Går ut med spöet och den här lådan, glömmer lådan där jag fiskar och åker hem. Och märker det när jag var i Sälen typ så här 2 dagar senare. Och bara, ja, där borta ligger den. Så jag tar ut mina favoriter och så glömmer jag mina favoriter. Så viktiga var de liksom. Jag inte ens kommer ihåg det. Nej, men det var de ju, men vadå? Alltså, säg killen som tappar betalkort. Jag fick tillbaka det. Mobil och betalkort inom loppet av några månader. Det var under typ 2 dagar. Nej, du, kortet i Österrike eller Frankrike. Ja, just det. Hela plånboken. Det låg i min väska hela tiden. Jag fick tillbaka allting. Men det var spärrat. Ja. Kortet, telefonen. Ja, ja, exakt. Hur viktigt är det för dig? Jag fick tillbaka allt. Ja. Mm. Har du fått tillbaka dina grejer? Nej, det har jag inte. Och din telefon som du tappade i, på den här festen? När du var typ 17? Joppe, det där var 2016 kanske. Ja, 2016. Det är fan 7 år sedan. Är det preskriberat? Det är fan preskriberat, ja. Alltså. Ja, allt över 5 år sedan, det är preskriberat. Jag skulle kunna göra vad som helst för 5 år sedan. Det är 5 år sedan, det är preskriberat. Ingen kan komma och säga ett skit. Ingenting. Förstår du vad jag menar? Ja, det är så det fungerar i Sveriges lagar. Ja, just det. Ja. I Sveriges lagar. Nej, alltså historiken är ju kvar. Men, det gör den. Ja, men det var ju liksom... Man kan inte sitta och hacka på någon som gjort någonting för 5 år sedan. Förstår du? Nej, men man kan ju garva åt det. Ja, absolut. Det kan alltså, kolla på den där mannen som sitter där och käkar mackan. Ja.
svintorr också. Ja, den ser inte god ut. Alltså, kan jag få en liten brödbit och lägga på kroken, millimeter lite? Bröd, knäckebröd, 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 bröd, knäckebröd. Det är då inte knäckebröd det här, men... Men, vet du, ta en bit, jag orkar inte pilla på en jävla. Han kommer ju käka upp den. Ta en bit. Han kommer käka upp den. Käka upp den, ta en. Det var min mocka. Så. Det var fan saftig alltså. Känner du aromerna? Mm. Ja, jag har ju en teori. Mm. Har någon i gänget här fått en fisk och så skickar man i den, då kommer den åka säga till alla andra fiskar. Ja, ah, det är några som försöker fiska upp oss här. Akter. Och så, ja, förstår du vad jag menar? Så lite liksom att vi typ har gjort vår grej här. Vi har hittat ett nytt ställe och lurat nya firar. Och det som säger emot det där är att jag har ju typ fått typ så här samma fisk typ 3 gånger. Ja, men det var typ en abborre. Ja, okej. Okay, så gäddorna är mer liksom kommunikativa och snackar och sådär. De pratar mer med andra. Ja. Och de kan till och med prata med konkurrenterna. Bara för att liksom... Ja. Vilka är konkurrenterna då? Ja. Det är inte abborrarna. Jo, abborrarna är lite konkurrenter. Hajarna. Ålarna. De säger till hela grannskapet liksom. Ja. Jag vet att vi är ovänner, men... Det är några här som kör en fisketävling och försöker fiska upp oss och tar det lugnt liksom. Och så åker de in och gömmer sig någonstans. Ja. Eller typ att de bara, eller att de är här men de går inte på dina fucking grejer. Jag gillar inte du tänker, jag gillar liksom... Change my mind. Nej. Ja. Nej. Har du bytt istället? Ja. Nu har jag värmt upp den. Jag kommer när man så här började snusa och folk bara, det måste ju baka prillan. Jag bara, vad menar du? Baka. Ta den här och klämmer lite så här. Vi förflyttar oss. Planen är att vi åker tillbaka lite grann. Och sen så ska vi under Ingarubron. För han där har sagt att det är bra fisk där. Ja. Om det är dåligt här nu, då... Då drar jag och köper en fisk på Ica. Hoppa! Vänd! Det är Panama-hatten från Gamla stan! Vänd! Natt! Det här är precisionen jag jobbat för. Ja, kom igen Joppe! Den här sjunker för fan. Den sjunker! Släng bara fullt. Hämta den nu! Det är bra. Nu rehabbar vi lite här. Va? Men någon måste sätta sig här uppe, det blir så jävla bakvikt här. Nej, jag sitter här. Kul, ja, men kul. John, noll fisk, tappar hatten, dyngsur, förmodligen förstör. Du bara plana upp först. Långsamt. Alltså du får en poäng för en gädda om du gör sådär. Man vill ju få en sån stor fisk så att man själv flyger i vattnet liksom. Förstår du vad jag menar? Man har, fisken vinner över den. Det är den som drar ner dig. Jag tänker du att det ska komma någon och hugga här, eller? Vi är snart på ingång vid Ingarö kyrkan. Så det är passaget från Dyviken till Ingarö kyrkan. Och de grabbarna ska fiska här. Det är mycket aktivitet i vattnet, vi ser det här. Alltså jag tror inte det är så jättestora fiskar dock. Men det är ändå fisk. Det kan vara en liten abborre. Taktiken är att försöka få en ful fisk här. Alltså riktigt ful. Alltså
Alltså det här hade vi alltid våra skolavslutningar på. Alltså det är så mycket minnen här i den här jävla kyrkan. Ingare, förlåt, får inte svara. Ingare kyrka. Där har det hänt ett och annat, kan jag säga. Det är fint. Är det gamla Ingarebron? Det här då? Det är gamla Ingare. Det är gamla första Ingarebron. Kolla våra föräldrars första hus. Åkte över den här bron. När det kom på lastbilar. Då var det 94 eller någonting. Då... Fattar det? Det var den enda bron du kunde komma över till Ingare på. Den här jäveln. Sätt inte ankaret runt benet nu. Ingen mer ner. Flyger i. Det hade varit lite kul. Kolla, kolla ankaret där. Vad runt benet. Ge mig den här skiten. Jag behöver en på G3 om vi ska klara av den här skiten. Är det så? Ja. Fucking hål. Nu är det ju full fokus här. Alla är koncentrerade på att fånga fisk och vi har kommit på att fiskarna har ju allting. Så nu håller vi en tyst ton här. Så kanske vi får någonting. Ja. Ja men det är, alltså, kolla på det här. Vilken fisk vill käka upp det här liksom? Det ser ju bra ut. Det ser bra ut. Det ser bra ut. Det är ju massa skratt. Jag vet inte fan alltså. Skön myggstorm. Ser ni? Nice! Ja men... Hej, vad är det som händer? Hej, vad fuck? Jag tyckte mig varför blev så blöt för? Kolla på den här jävla klumpen jag fick. Fick i käften! Det luktar fan prutt här. Men det är jag. Oj då. Nej, jag ger upp. Där var det bra. Jag ger upp. Jag kan köra om du vill fissa på det. Ja, sure. Nej, det är fan. Sen, alltså, det är liksom, det är blod inblandat i bilderna, i leken här. Theo startar båten. Jag flyger i backen, slår i stjärten. Och jag menar hur jag skar upp mitt jävla finger på den jävla metall. Åh, vad det blöder. Jävlar. Ja, alltså... Om du drar upp det här, kolla hur högt det låter, bara lite. Det är likadant motor på min båt, den är inte så. Det är väl 3 timmar in och fortfarande ingen fisk för min del. Så nu är det dags för lite forbidden magic som man kallar det. Det här är ju, det går ju sägner om att fiskarna för av stenåldern i vikingatiden älskade snus. Och de har ett beroende i generna. Så att vi testar här. Jag tänker att jag dubbelkrokar den här. Ser du, de går igång direkt. I doften så fort en prillan kommer upp. Alltså det var sekunder jag spräckte påsen. Så kom de. Så där, dubbelkrokad lunka. Och den är också lite... Så där inte parfymerad, men ändå lite så där. Vilken smak var det? Ja, exakt. Den har ju en hel del aromer och karaktär. Mm. Så får jag fiska nu, du fan. Helt roligt. Så nu jobbar jag längs vasskanten här för att fisken som gömmer sig här i vassen ska liksom känna av. För den vänder ju av sig ett snusspår nu. Så att det blir liksom en arom som går inåt. Och locka fram fisken. Så nu har jag kört den sidan, den här sidan. Nu har jag marinerat det här vattnet rejält. Det borde hugga här ganska snart enligt mina beräkningar.
Hur kan inte fiskarna gilla snus lika mycket som jag? When I was a little kid. I used to go out and fish and stuff, but fish and stuff. I learned on the hard way, you know. I started with the Meta. Yes. And not the Facebook or Instagram. I mean Meta with spa. I got some abborrar and yes, it was fun. But then I grew up and I realized there's bigger fishes you can get. So then Joppe introduced me to this this cast spa. And he bought a very expensive fishing stuff and other things. He said to me one day, "Oh, Sam, we should go out and fish maybe." I was like, "Okay, fine, sure." Okay. So we went out and we were fishing. Oi, sorry. Did we get any nap? No, of course not. The other day, no, not any fish. So now I'm standing here with some retards trying to get some fish, and we're doing this fish tournament, and I'm bleeding. Yeah, I'm bleeding from my finger. not anymore, but and it's only Kåre. He got the gädda. Yeah, 1 hour, 2 hours ago maybe. And me and Joppe. Zero. Zero. Finito. No fish. And so my speech will be never give up. Tomorrow is a new day. Maybe some new fishes. Maybe we go to a store and buy more expensive new fishing yes, stuff. Yes, we need to buy more. Yes, because if you have more expensive fishing stuff, yes, it's much easier to get fishes. Yes. 100%. Fisk på snus. Fisk på snus. Nej. Fisk på snus. Nej. Jag skojar inte. Jag fisk på snus. Fisk på snus. Fisk på snus. Det måste vara i båten. Fisk på snus. Det ligger där. Fisk på snus. Där är prillan. Fisk på fucking snus. Alltså nej. Det här. Det är det sjukaste. Det här är det sjukaste. Det var alltså. Det var prillan som gjorde det till slut. Ja, han ville ha den. Och det var efter ditt tal. Mitt tal, ja, ja men absolut. Alltså här har vi alltså prillan på kroken. Alltså, och den här jäveln. Den var så hungrig, den var nam. Och så åt den. Fisk på snus. Exakt. Fisk på snus. Prillan är tom. Du. Ja, du. Du stod som en jävla hjälte där. Ej. Fisk på snus. Fisk på snus. Och att han har lagt ett tal på liksom 5 minuter. Och sen så när han säger liksom don't give up. Då. Jag hugger den. Ja men det är fan vad fint alltså. Come on now, try and understand the way I feel when I'm in your hand. Take my hand, come undercover. They can't hurt you now, can't hurt you now, can't hurt you now. Nej. Oh no, I hope I don't fall. Fucking fisk alltså. Det är helt värdelöst alltså. Vad är det? Det ska vara kul att fiska. Ja, skitkul. Skitkul att inte få någon fisk. Men alltså vadå, kan du inte uppskatta liksom sällskapet, snacket, skratten, naturen? Jo, absolut. Alltså jag är ju alltid glad även när jag inte får fisk. För att, så här,
Hade vi bara, om jag hade sagt till dig, ska vi åka ut med båten och bara stanna på ett ställe och njuta av livet, så hade du bara, vad fan, det är jag som är. Ja, men nu har jag gått in. Om jag istället säger, ska vi ut och fiska, så är det är någonting man gör, men egentligen är det allt annat som är, det ser, som är så jävla nice. Ja, men nu har jag har liksom åkt hit med inställning att jag kommer förmodligen få en fisk idag, fan vad nice. Jag är taggad på när jag ska dra upp den och stå och hålla er och vi tar en bild och gör en tumme upp. Och så blir det inte av. Jag förstår inte exakt vad du menar, men då skulle jag bara försöka... Du försöker ju bara rädda det där. Du försöker bara rädda det. Ja. Men ja, det var nice ändå. Ja, vi... Det kanske inte blir någon mer fiskevideo, eller så blir det. Ni kan ju skriva om ni vill att vi ska fiska igen och göra ett nytt försök. Jag vet, det finns lite fiskeproffs här som kollar på kanalen ibland och grejer, som har skrivit att följ med mig fiska då, jävlar, jag lovar, du kommer få haj och allt möjligt. Och jag säger ja, det är kanske det man behöver göra. Det kanske finns kanske några få magiska, alltså, fan, jag glömmer bort vad det heter till den. Fiskespön? Nej, alltså, dragbeten, exakt. Ingen aning, man kan ju länka, man kan alltid skicka DM på IG eller skriva en kommentar på YouTube. Så får jag slå ett getöga där och dra och köpa det. För om du ska fortsätta så här, då lägger jag ner med sporten. Alltså, jag tror huvudproblemet är att utan liksom ekolod, jag tror inte vi fiskar på ställen där det finns fisk. För att hade det varit lite fisk... Men hade de det back in the good old days? Det tror jag inte de hade. Sant, du har helt rätt. Ja. Du har helt rätt. Ja. Men då hade de väl instinkter och hjärnor. Jag vet fan. Och mer... vad heter det? Ge tid till, vad heter det? Tålamod, exakt. Ja. Det är fan inte jag. Skriva alla grejer i skolan. Tack för idag. Tack för idag. Tack för idag. Väldigt kul. Väldigt roligt. Nu ska jag pissa. Jag vill ju bara tydliggöra att Cornelius vann ju idag helt enkelt. Tre poäng, ett poäng, noll, noll. Exakt. Så grattis. Verkligen, stort grattis. Tack. Jag känner ändå dock att vi alla är lite vinnare. Vi har fått haft en jävligt trevlig mysig kväll. Absolut. Väldigt mycket garv. Och bara så här, njutit av livet. Så att fan, jag känner mig som en vinnare. Ja, det är då inte jag. Men där får vi göra om, det tycker jag. Absolut. Ja, kanske en hel dag liksom. Och du vet, bara och köra. Kanske alltså ta med typ ett proffsbåt med ekolod så vi faktiskt får fisk. För att du har inte fått en fisk än liksom. Alltså jag har ju fått liksom alltså back. Med ett spöback in i det. Det är den nivån vi är på liksom. Inga riktiga liksom. Och det tycker jag vi måste förändra. 100%. Och för oss är det ju glest. Ja, alltså vi ska ju egentligen ha dubbelt så mycket fisk. Minst, känner jag. Med tanke alltså, på tiden vi lägger ner. Alltså på skala 1-10 är vi en trea. Nu är batteriet slut där, eller minneskortet. Så vi säger... Skepp ohoj, alla stekens lovers. Skepp ohoj! Skepp ohoj!